Hej på er och välkomna till en ny video. Jag har gjort en del av den här innan och då pratade jag om hormoner och lite så. Jag kommer säkert göra fler videos av den här. Jag kommer göra en nu till exempel. Och jag vet inte om jag sa det i förra videon. Och jag vill ändå be om ursäkt Folk kanske undrar varför jag inte redigerar så mycket. Varför jag inte klipper så mycket i de här videorna. Och det är just för att jag vill visa er att det här är jag. Och jag är inte perfekt. Jag säger fel saker, jag stammar, jag upprepar mig tusentals gånger innan det blir rätt. Jag gråter inte, jag kan vara arg, jag kan vara glad. Liksom. Det är bara mänskligt. Och just den här serien, eller vad man ska kalla det, då kommer jag prata om saker som jag står för. Hur jag tänker på saker och ting, mina åsikter, mina erfarenheter. Så att det är bara för att jag säger det så behöver det betyda att det är så egentligen. Utan det här är sånt som jag har fått upplevt erfarenheter ifrån och bara nu kan vara. Hur jag tänker och tycker och känner om saker och ting helt enkelt. Och idag så hade jag tänkt att prata om näthat. Och näthat har jag tidigare pratat om. Men jag tror jag har pratat mer generellt eller allmänt om näthat. Och lite hur jag själv har upplevt saker och ting. Men jag kom att tänka på det bara för att jag blev utsatt för det för bara några dagar sedan. Idag är det fredag förresten. Fredag den 5 oktober. Fan, jag firar 11 månader som rökfri idag. Shit. Ja, i alla fall. Nu ska vi prata om det som vi ska prata om. Inget annat. Och i alla fall, jag var live på Periscope som jag har pratat om förut. Och det är där det är typ mest näthat på de sidorna jag håller hus. För där kan man vara anonym. Och det är svårare att veta vem människan är om man inte typ försöker leta på Twitter och sådana grejer som är länkade. Men i alla fall, då kom det in en snubbe. Det kom in en person som först sa att den personen tyckte att jag såg intryckt ut. Eller vad säger man? Att mina ögon var intryckta eller någonting konstigt. Och att varför kollar du så snett och bla. Alltså gick på mitt utseende ganska hårt. Men jag konfronterade den där personen bara, men ja, det finns någonting som heter skenar och jag tycker inte att jag är speciellt intryckt. Men om du tycker det så får du tycka det då. Jag bemötte inte den här personen med hat för att jag anser inte att man vinner någonting på att bemöta någon med hat. För då föder jag den här personen ännu mer. Då kommer den här bara fortsätta. Men den här personen gav sig aldrig. Den gick på mig som person och skrattade åt att jag var singel och sa sig, ja men man förstår varför du är singel, för ingen vill ha någon som dig, för du ser så jävla ful och du ser ut som en alien. Och jag bara, men då är jag jävligt snygg alien då liksom. Alltså jag tänker inte liksom det är klart att på ett sätt så tar man åt sig av vad folk säger. Eftersom jag ändå måste prata om det och ändå är någonting som jag har kommit ihåg, som jag kan återberätta för er. Det är inte så att ord bara är någonting som flyter iväg. Ord är ju oftast hårdare än ett slag på käften. Och men jag vet inte, jag hade väl en bra dag då, så jag var inte liksom mottaglig för parasiter som ska komma och lägga sig i vad jag är, vem jag är och så vidare. Personen sa någonting liknande att där med singel då, att jag förstår varför du har blivit dumpad och grejer. Jag bara, ja fast du vet ju ingenting om mitt privatliv.
whatsoever. Du vet inte liksom, du kommer in till en live och ger hat till någon random människa du inte ens känner. Du vet inte vem jag är. Du vet inte vad jag är kapabel till att göra. Jag kanske är bästa psykot som bara kan söka upp dig och komma utanför din dörr och bara vad man nu kan göra. Men nu är ju inte jag en sån person, utan jag skulle helst vilja anmäla den här personen, för att det är typ, även fast det inte blir någonting, så är det man kan göra. För jag tänker inte slösa min energi på att söka upp den här personen och börja hata på den här personen. Det vinner inte jag någonting på. Jag förlorar bara min positiva energi som jag lika gärna kan ge till någon som faktiskt förtjänar det, eller till mig själv. Nej, men jag sa då, jag kontade bara, nej, det handlar inte om mitt utseende. Bara för att du tycker att jag är ful så behöver det inte betyda att det är anledningen till varför jag är singel. Utan ibland så funkar saker och ting inte. Och det behöver inte betyda att man är ful bara för att man är slut med folk. Men jag hade tänkt att prata om så här relationer och sådana grejer i en annan video. Så jag ska inte gå in för mycket på det. Men jag kom på liksom nu att det finns väldigt mycket att prata om relationer. Och att det behöver inte vara på ett sätt bara för att folk säger att det är på ett sätt. Och att samhället har byggt upp att det ska vara på ett sätt. Men i alla fall. Den här snubben fortsatte och till slut så sa jag bara, om inte du kan bete dig som folk och vara trevlig så kan du gå härifrån eller så blockerar jag dig. Du får en chans att vara trevlig liksom. Men den här personen gav liksom aldrig upp. Han sa, eller jag tror att det var han som sa att ja, men sluta grina. Och jag bara, ser det ut som att jag grinar eller? Så hade jag värsta leendet liksom och bara, alltså det blir så här. Jag gav ju han en del av min energi som jag hade kunnat ge till någon helt annan. Och då sa jag det liksom, jag föredrar att ge min energi till personer som jag tycker om och som förtjänar min energi och min tid. Och jag tänker inte stösa bort mer tid och energi på dig nu. Så att om inte du kan bete dig så kan du gå härifrån eller så blockerar jag dig. Och det slutade ju med att jag fick blockera den här personen. Och jag tror inte jag har mött så mycket näthat som jag har mött på Periscope. Om jag ska vara helt ärlig. Det är typ bara där jag har fått det mesta hatet. Sen har jag fått några kommentarer här på YouTube att jag ska gå och dö. Att jag ska bli knullad av Trump eller vad det var. Men Periscope, då har jag liksom fått höra att ja, det hände också. På den här liven så sa han åt mig att jag skulle typ gå och hänga mig någonting. Att jag skulle ta självmord för att jag var så himla ful eller någonting. Och det har hänt ett flertal gånger att folk har sagt till mig att jag ska ta livet av mig. Och det där, gud nu kommer det jättemycket sol. Och det där är någonting som man absolut inte ska säga till någon människa. För att personen i fråga har ingen aning om vad jag går igenom. Kan du sluta skina in på mig? Lias kommer springa runt här också. Han är lite gosbarn. När jag har vaknat till liv, då ska du gosa. Jag ska bara vänta till solen har gått ner lite. Jag ska fortsätta alldeles snart. Så. Vad var jag någonstans? Alltså jag älskar ju solen. Det är bara att det blir lite så här jobbigt att ha solen rakt på när man ska sitta och spela en video. Men i alla fall. Just det där med att folk säger att man ska gå och ta livet av sig. Och de har liksom ingen aning om hur jag mår den dagen eller vad jag går igenom mitt liv. Jag kan sitta där med självmordstankar, det har inte de någon aning om. Och fast jag kanske är stark utåt så är jag världens jävla mjukis. Alltså jag är så känslig egentligen. Men det behöver inte betyda att det är något fel i det.
Och jag har varit värre. Alltså förut så liksom satt jag och grät så fort någon sa att jag var ful. Och det var väl för att jag hade så kass självförtroende och självkänsla. Och det har jag fått bygga upp hela tiden och fortsätter att bygga upp. Och det är klart att vissa dagar då kan jag tycka att det är skitful. Jag kan tycka att det är skitjobbigt att vara i min kropp och vara mig överhuvudtaget. Men jag tycker att de som säger såna här saker till folk, de borde tänka om ordentligt och typ söka hjälp på riktigt. För att det är inte humant, det är inte mänskligt att bete sig så mot en annan människa. Skulle jag sitta och säga till folk att de ska ta livet av sig hit och dit, det är inte bara någonting man säger. Alltså, det kan vara så illa att någon dag kan det faktiskt hända att personen du säger ska ta sitt liv faktiskt gör det. Och jag tror inte att du vill ha ett annat liv på ditt samvete. Så ni som näthatar, jag har säkert sagt det i andra videos, men ni som näthatar, sluta på en gång. Ta hand om er själva istället. Och bry er om ert egna liv och er själva istället för att tycka ner andra. Bara för att du mår dåligt behöver inte du gå och tycka ner andra. Eller vad det nu är som är problemet. Varför du måste liksom tycka ner en annan människa, säga fula saker till dem och liksom säga att de ska gå och dö. Alltså snälla människa, du måste jobba med dig själv och du måste söka hjälp. För det du gör är inte okej. Och troligen så mår du inte så bra. Och då ska du inte ta ut det på någon annan. Utan sök hjälp. Och jag vet inte om jag hade så mycket mer att säga just i den här videon. Det kommer säkert komma mer fall där jag pratar om näthat. För att det är någonting som ständigt är. Och jag kan ta att jag blir hatad på nätet. För att jag kan bemöta det på så sätt att jag skiter i det. Jag bryr mig inte. Ibland så bemöter jag och liksom frågar varför du ens tar dig tiden att hata på någon annan människa du inte ens har någon aning om vem det är. Och jag tycker att folk borde lära sig att ta hand om varandra. Sprida mer kärlek. Och ni som blir utsatta för hat och bemöter hat med hat, ni kommer inte heller komma så långt med det. Om jag ska säga min åsikt, så möter man hat med hat så föder man hat. Möter man hat med kärlek så kan man bromsa det på ett sätt. Och jag tycker att ni borde ha det i liksom innan ni agerar. Att ni liksom tänker på att hur agerar jag mot den här människan. Och tänk på att du spinner din tid och din energi på någon som inte ens bryr sig ett skit om dig egentligen. Utan den här personen eller personerna vill uppenbarligen bara förstöra din dag. Och låt dem inte få förstöra någonting i ditt liv för dig. Och ja, det var väl allt jag hade att säga om just det här idag. Och gillar ni videon så får ni jättegärna säga vad ni tycker. Lämna en like om ni inte vill lämna en kommentar. Eller så är jag bara glad att ni kollar på videon helt enkelt. Och vi ses i nästa video. Och kom ihåg, sprid kärlek och glädje, för då blir världen mycket vackrare. Hej då!